Ja, här är Butt och Låke. Kolla, där. Jag plockade, som jag ser det, mest intensivt rutt. Det brukar vara mest smak och styrka på. Så smular jag ner. Nu var det två stycken lite mindre. Så jag tar båda två och smular ner. Så där. Sen så kan du ju pausa, eller vill ha hela smulningsprocessen så alla vet att det är Butt och Låke. Det känns som att det är kvitta eftersom jag har visat att jag har ätit de här direkt. Grejen med det här är att jag har en påse här med hur mycket som helst som måste ätas upp. Så den som vill kan ju hjälpa till att äta. Jag äter sånt här ofta nu så att man blir ju härdad av det. Sen så... är det så att man käkar sån här soppa så sprider sig smaken ut, så det är inte fullt så starkt som det är att ta en sån här direkt i käften och äta. Och de som vill ha en utmaning ska käka en sån här hel sån podd. Du kan ta vilken sån, stor eller liten. Käka, tugga dem i en halv minut så att det löser upp sig i munnen. Sen kan man, om man vill, om man är tuff, käka en halv minut till för att tugga runt det ordentligt så att det sprider sig i munnen. Många brukar då spotta ut det för att det bränner så jävligt. Sen sväljer man det. Sen när man har svalt det så ska man vänta i... Ett tips är då att inte få panik och dricka mjölk eller vitt bröd på en gång. Utan vänta 5 minuter och sen dricka mjölk. Gör man inte det får man skylla sig själv om man inte pallar trippen. För då är det så att då sänker man så att säga brännan. Till en nivå så att kroppen inte längre producerar några endorfiner. Och då mår man piss i magen i minst ett dygn. Så, nu har jag blandat ner lite så ska jag äta det här då. Och då gör man i vanlig ordning bara såskål. Sa jag Butt och Låke. Detta är Pelles linsoppa med Butt och Låke. Smakar grillad paprika med tomat och vitlökssmak. Det är gott.